Hej, jag heter Artin. Och när folk frågar oss vad vi gör på Korall brukar jag säga att vi räddar världen. Då kanske ni tänker, nu har han tagit vatten över huvudet. Men ge mig 50 sekunder så ska jag ändra er uppfattning. Som ni alla vet står vi för en av vår tids mest pressade situationer. Klimathotets konsekvenser drabbar oss alla. Och för att hantera detta behöver vi en mängd olika åtgärder. Vi hör mycket om problemet, men vi hör nästan aldrig om en konkret lösning. Vi på Korall har tagit fram en av dessa konkreta lösningar. Vi har vätska som när den kommer i kontakt med luften börjar den aktivt fånga upp koldioxid och isolera den från atmosfären. Denna teknologi öppnar upp enorma möjligheter för så kallad direct air capture som kan hjälpa företag och länder att reducera sina utsläpp och nå sina klimatmål. Vi vet att vår teknologi gör skillnad och ännu är det inte för sent att agera.